21-27 och matte 2A. 22-28, matte 2C, 21-25. En kvadrat med sidan x centimeter ökas båda sidorna med 5 centimeter. Men hur mycket ökar kvadratens area? Vi tar först A-delen. Jag har ritat några kvadrater här. Jag hoppas att de är kvadrater. Det är enligt programmet. Så de ska vara kvadrater. Okej. Det betyder att jag har x som är sida här. Så arean på den här måste vara x upphöjt till 2. Men jag skulle öka den. X plus 5. Så det betyder att jag har kvadrat x plus 5 i kvadrat. Det är min area nu. Det ändrade. Så har jag x upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5 plus 5 upphöjt till 2. Så har jag x upphöjt till 2 plus 10x plus 25. Så ser ni att den har ökat med 10 gånger den originalsidan plus 25. Ja, den har ökat så mycket. Alltså 10 gånger om det här är 1 så blir det den nästa blir det 35, 36 kvadratmeter. Alltså 25 mer än 10 gånger av det original eller den ursprungliga sidan betyder den här ju arean. Men vad hände då när ni har ena sidan ökas med 5, så alltså det blir en rektangel då. Och den andra minskar med 5. Så har vi konjugata. Har vi istället konjugata. Och då blir det x upphöjt till 2 minus 25. Och den minskar med 25 centimeter om det är längdenhet. Vad säger jag? Areaenheter. Den minskar istället med 25. Areaenheter. Oh, just det. Det pratar vi om centimeter. Så det måste vara den minskade med 25 kvadratcentimeter. Men i det första ökar man bara med 5 cm så ökar den med 10 gånger mer än den ursprungliga sidan plus 25 då kvadratcentimeter. Det är ganska mycket.